Men dels vill jag lära mig mer om paraidrott och det är spännande att följa också ett sånt här stort arrangemang går till. Men jag vet ju också att det är så viktigt med sådana arrangemang för att fler ska få upp ögonen för parasporten. Jag vet att man satsar på att samverka med samhället runt omkring just för att det inte bara ska bli för de elitaktiva utan också fler ska bli inkluderade i arrangemanget. Och sen vet vi att det spelar stor roll för folk som sitter ute i stugorna och kanske själva har en funktionsnedsättning att vilja testa, vilja börja med det. Ja, men jag fick ju testa idag både sitski och skytte och det är ju otroligt imponerande de som klarar detta med hög puls också att skjuta. Jag fick både ha låg puls och dessutom fick jag lite fusk så att det gick bra i det liggande skyttet för min del. Sen fick jag testa skytte för synskadade. Och lyssna på ljudsignaler för att hitta pricken. Det var väldigt, väldigt svårt och besvärligt. Och jag är väldigt glad att jag inte deltog i en stafett. För då hade mina lagkamrater varit väldigt arga på mig nu. Eftersom jag hade sabbat alla medaljchanser. När jag ska sammanfatta den här dagen. Att jag fick vara med om att se ett arrangemang som verkar fungera alldeles, alldeles lysande. Och som man har gjort på kort tid. Vilket visar att vi klarar det och det finns uppenbarligen personer som är väldigt duktiga på detta. Och att det spelar så stor roll för att vi hoppas ju att fler barn och unga inte minst ska vilja börja med detta. Det är mycket annat som konkurrerar men idrott, rörelseglädje, gemenskap. Det ska ju gälla alla i samhället oavsett vad man har för förutsättningar.